Nu jäklar, nu ligger du på ute igen. Ah, shit! Kunde gått. Jag testar en ny grej. Men det sket sig det med. Ja, men varför är han så dum att skjuta? Jag märkte det. Ja, men här, jag måste ju kunna byta vapen. Tillbaka igen. Nu ska jag se vad med. Oh, den kista. Där var du. Typiskt. Tryckte jag på fel jävel med. Mycket sikt. Okej. Gris. Hallå. Ja.